Vi kollar Toxic upp i skogen där. Ja. Kan du reporta brandstationerna? Ja. Picking. Hej! Varifrån? Bakom. Oh, hotellet. Ja. Vad roligt. En död. Tillbaks. Vad jävligt. Han är taggad. Nej, han fick mig. Båda är taggade. Jag fick dem. Ah, oh, nice. Alltså, det var Balls klan. Ja, jag vet. Fan vad de matar med explosive arrows, eller? Och de... Hur många... De... Nej, jag vet inte. Ska du vara med efter wipen eller punkt? Ja. Aktivt? Ja. Ja, när jag frågar dig. Nej. Fan, tar du åt det, eller? Ja. Du lirar med... Ja, det kom två till! Ja, rip. Tre? What? Ja. Nej, då ska jag slänga mig. Puss. Hej. Puss. What? Nej. Tre till, jag fick dem. Nej. Jävla djur alltså.